Hej, jag heter Maria G. Virtan och jag gör min praktik på Länsmuseet Gävleborg. Jag läser till ytbehandlare, dekormålare och förgyllare och gör min specialisering den här terminen. Ja, men nu ska jag lägga guld på den här ramen som jag har restaurerat. Och jag har ju då byggt upp en massa, de här vita fläckarna här har jag byggt upp med kredering. Som är en blandning mellan harlim och krita från champagne. Och på det här så kommer jag lägga en lera från Italien. För att det ska bli väldigt, väldigt blankt sen. För här, om man ser här, då är det ganska blankt. Man kan se här också. Ja. Här är det superblankt. Och då innebär det att man har lagt guld här. Och här har man då lagt slagmetall. För att få en lite mattare yta. Så jag ska lägga lite guld här på sidan. Och då har jag börjat med att använda lite mjölk. Som man har väntat lite grann med. Mjölken är någon slags lim? Ja, det är en slags lim som man använder det som lim? Ja, det gör man. Och jag brukar spära den lite med vatten. För då går det lite fortare att torka. Annars får man stå och vänta ganska länge. Den ser ut så då. Om jag lägger på här nu. Lite grann så här. Så väntar jag. Så kommer jag känna som att det känns som en baksida på en gummistövel. Eller en gummistövel. Det är då man kan lägga det. För lägger man det för tidigt, då säger man att guldet drunknar. Och då blir det liksom flammigt guld istället. Och det här är ju då slagmetall. För att det här är ju... Här kommer det vara som matt. Och det här ska ändå patineras sen. Och så tar man ju aldrig guld. Då, eller slagmetall överhuvudtaget. Man får ju aldrig nudda det. Så man måste ju använda redskap hela tiden. Så får det ligga en stund. Så tar man bort allt det här överflödiga och då kommer bara slagmetallen att fastna på precis där man har lagt mjölken. För att få det sådär matt som det andra. Hur var det du gjorde då? Här kommer jag lägga en kritlösning med krita och skälla kommer jag lägga här. Så nu tar jag bara lite grann så att det blir som en pasta liksom. Jag mattar egentligen ner skällacken. Då är det en rubinskällack där som är en ganska mörk skällack. Okay. Så kommer man att se att den kommer att smälta ihop på ett helt annat sätt. Om man tittar på den övre kanten exempelvis. Man får hålla på en ganska lång stund för att man vill lägga det så tunt det bara går. Och så vill man göra det flera gånger. För man vill heller inte ha det för mörkt liksom. Men jag har ju förberett så att jag tänker att vi ska testa och lägga på några träbitar där borta. Så jag tänker att Eva kan hjälpa mig med det. Så då har jag lagt en kredering på den ena delen. Eller jag har lagt det på hela. Och så har jag lagt bolusleran på polymentet på övre. Så att man lägger ett blad guld. Nu är det här super super tunt. Så att det här kommer att flyga omkring. Och det gör så. Det är inget konstigt. Den här håller man alltid så att man kan lyfta den. Och den här skär du den bit du behöver. Men innan du gör det så måste du först preparera den övre sidan med snaps. Som är alltså etanol och vatten. Täcka den. Skulle jag vara det skulle jag skära en bit först. Och man kan ju göra små bitar, man kan göra rutor. Det brukar vara enklare att få upp. Så att skär som du skär ett smörpaket eller någonting. 50 gram. Och så kan du försöka köra under kniven försiktigt så att du lyfter upp den från det andra bladet. Super! Bra Eva! Snyggt! Du kan ta mindre bitar, du kan skära den i fyrkanter som... Jaha, jag är lite för...
Det framkallar känslor det här som... Det här framkallar. Du fuskade nu bara så du vet. Ja, jag sa det lite tyst. Får man inte lägga den direkt med kniven på? Nej, man ska helst inte, alltså man ska ju. Ska vi blåsa lite under den? Gör det. Titta. Kanske är det så att Lasse ska också prova att lägga lite guld på glaset här under tiden. Ja. Så då har jag tagit fram ett glas som jag har putsat med krita och sprit. Och då gör man samma princip. Det här, i den här är det då vatten och gelatinblad som man bakar med. Kan inte du visa? Så då. Wow.